Kom Vilda, får vi se vad Carolina ska hitta på. Det är en stor trädgård här ute i Borrhud. Då ska du däråt. Och här hade det torkat ur. Hon ser bara jord och blad. Va? Vilken stil. Vi följer efter hunden. Kom, vi följer efter hunden här. Oj, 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 vad det var gropigt. Bra gjort. Hör, hunden försvann. Det är skumt det här. Jag ser den inte någonstans. Den är bort där, måste den vara. Vilda, kom. Oj, vilken fart. Och du har också fart. Spring efter hunden. Ja. Oj. Redan där borta. Nu kommer hunden. Åh, vilken fart. Spring efter hund. Uff. Oj, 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 oj. Vilda! Vad hundan är det som låter? En luftventil som fladdrar. En fladdrande luftventil. Titta, en ventil. Konstigt. Vilda, kom. Woop! Jaha. Jag sa, det är skit där. Det är hundskit där borta, kom här. Det är hundskit. Oj, vi får inte störa hundarna pissar. Oj, vilken fart han fick. Hopp, det är tur att man själv slipper att springa lika fort. Nu avslutar vi filmen från Borrhud nära Ymseborg. Bye bye. Oj. Där kom den igen. Bye bye.